Från Södertalm som vänder sambastelen på slutet av 2020-20-20. Han gör ganska närmast på den tändstidning på Hammar som vänder på slutet av 2.30-85. Tredje gången tittar vi in i Svarnbärn i Järfälla som vänder på slutet av 2.32-14. Vi påminner om att vi har ett geofilter i Snapchat som vi kan använda under tävlingsdagarna för att dela mer av era upplevelser härifrån. Besök också gärna arenaroppen som står alldeles bredvid an 3-ingången. Till 14 meter frusing med damer för den yngsta klassen.